Henrik, välkommen. Tackar. Jag har ju... Du räddade mig där. Ja, varsågod alltså. Det är riktigt. Fast jag blir ju de här också. Kom igen, ja. Är det som en ritual bara du har det? Ja, okay. Men det är som min mamma. Okej. Okay. Så här, tar jag av den liksom, ändrar jag någonting. Alltså, hur kan du öka mot den? Men du får gissa att du är typ mittfältare eller någonting. Ja, exakt. Du har så ritualer som ja. Om du inte redan har gjort det, glöm inte att prenumerera. Det hjälper mig väldigt mycket. Tack! Hej, jag heter Igor Rask. Jag spelar i Skoftebys IFK 7, 13 år gammal och jag är högerytter. Så, vad tycker du är det bästa med att spela i Skoftebys IFK 7? Jag tycker att vi har så här bra kemi i laget. Vi har roligt på träningarna. Ja. Bra träningar, bra tränare. Jag tycker att det är roligt att vi möter liksom bra lag och vi utvecklas mycket. Ja, det är bara roligt att spela. Ja, Lars, du är tränare här i Skoftebyns P07. Har du att säga om hur har det gått hittills i cupen? Vi mötte ju ett väldigt, väldigt bra Hammarby i första matchen. Ja. Och det är ju sådana matcher vi ser fram emot och det är därför vi är här uppe för att få spela dem. Så att det var jättebra och Hammarby vann högst välförtjänt. Sen matchen mot Kista så egentligen så nådde vi oss till samma prestationsnivå. Men motsatsen kanske var lite svagare och vi klarar av att spela mer anfallsspel helt enkelt. Så att, det har gått efter planerna tycker jag. Ni är ju från Trollhättan. Ja. Här i Stockholm så är det så att de bättre lagen föredrar att spela mycket 11 manna eller långt 11. Hur fungerar det nere liksom i Trollhättan med er lag och hur är det med matchning och, alltså, mot andra bra lag? Vi vänder oss mycket till Göteborgsområdet och ja. 11 manna är helt nytt för oss egentligen. Vi deltog i din cup och spelade 11 manna, men annars så är det 9 manna fortfarande som gäller för oss. Och ja. Vi har en hel del utbyte med de bättre Göteborgslagen som Kärra, IFK, Gais och så vidare. Ja. När ni hade varit, det är ändå kul att nämna, när ni var i fotbollsfria invitation och sen kom ni till en rolig, väldigt rolig slutspelsgrupp där ni mötte. Vilka var det ni mötte? Malmö, Brommapojkarna och Maj. Ja, tre väldigt bra lag och dessförinnan hade ni väl mött Djurgården också? Ja, Djurgården i gruppen. När ni då kom hem till Trollhättan sen, tog ni med er någonting därifrån? Ja, det gör vi ju självklart och vi har fortfarande mycket att lära så att, när vi tittar på de andra. Så vi tar det är väldigt mycket erfarenheter som vi får med oss. Men... Vad gör ni just nu? Nu kör vi gris. Är det liksom innan uppvärmningen? Bara för att hålla igång. Jag är på träningen. Har du? Du då? Jag heter Liam Stare. Jag är mittfältare i Skoftebyns IFK 07. Jag är 13 år. Och jävla, jag gillar fotboll alltså. Vilken position är du? Jag är mittfältare. Vad tycker du är det bästa med att spela i Skoftebyn P07? Det är grabbarna i laget. Jag tycker det är riktigt roligt. Vi kan snacka, vi kan skratta, alltså på träningarna. Vi går verkligen 100%. Ja. Föräldrarna ja. Är alltså så här, riktigt bra. Alltså så här, de stöttar, de hejar, de hjälper till. Samma med tränarna, de är jättebra. Det verkar vara en väldigt bra gemenskap i laget. Ja, det stämmer faktiskt. Det är jätteroligt att vara med killarna. Thank you.
höger, fyra bollar. Fortsätt kors och upp med snacket. Det behöver inte vara jättetempot, utan det är de snabba passningarna vi letar efter. Tackar. Jag du räddade mig där. Ja, varsågod alltså. Det här börjar bli som hemmaplan, eller när jag spelar en gång. Innan. Ja, två gånger. Två gånger. Ja, men, här eller nej, här är vi bara en gång. Ja, i, vad heter det? Vi har inte åkt så här långt innan, va? Någon gång på någon. Men en dag som det här så är det klockrent att spela inomhus. Ja, det är riktigt. Det är skönt att det är riktigt bra. Det är riktigt. Jag blir i de här också. Kom igen, ja. Är det som en ritual bara du har det? Ja, alltid. Men det är som min mamma. Okej. Okay. Alltså, tar jag av den liksom, ändrar jag någonting, då funkar det. Alltså, hur kan du öka? Ja, men det är så där. Du får gissa att du är typ mittfält eller någonting. Ja, exakt. Du har så ritualer som... Ja. Vi ska bara ha... Jag är först! En fråga, hur många bollar brukar ni ha igång samtidigt i den här uppvärmningen? Fyra. Fyra, och det är fyra led och fyra bollar. Ja, så de ska helt enkelt driva över den och följa bollen. Ja, exakt. Okay. Då så kör det kort då, så man får med och lyfta blicken och allt det där, så vi får med den bilden. Ja, den var bra. Den ja. Kom igen, men vad vill ni spela för typ av fotboll? Liksom, vad kännetecknar ert lag? Possession i första hand. Vi vill ha bollen, vi gillar att anfalla. Sedan gillar vi att agera som lag. Vi trycker väldigt mycket på att vi arbetar ihop som ett lag och inte bara är individualister. Jag såg i Kristinehamn att när de gjorde mål så de var väldigt bra på att fira tillsammans, liksom visa glädje. Är det någonting som ni ledare har sagt åt dem att göra eller spontant? Nej, det är mycket spontant, och sen har vi många ledarfigurer, många bra personer eller killar på det sättet som leder laget i det. Ja, men det är match nu mot Stockholm Södra. Ja. Vad kör ni för uppställning? Information. Vi spelar en 4-2-3-1 kan man säga, där vi har en diamant på innermittfältet med två defensiva och en offensiv. Ja. Ja, men det blir spännande. Vi får se vad som händer. Det ska det bli. Känns det, grabbar? Bra. Sista nu, energin, det är det som avgör. Det finns inget att spara på sista matchen idag. Så nu lägger vi den på plan på ett positivt sätt. Jobbar med både anfall och försvarsspel. Kör vi! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Vi är igång. Det är Skoftebyn i svarta tröjor och Stockholm Södra i vita tröjor. Skoftebyn med bollen. Startar ett ganska högt tempo. Stockholm Södra har fått tag i bollen. Skoftebyn kommer på kontringsläge, spelar fram den, ganska bra boll, och målvakten rensar till inkast. Det är Skoftebyn återigen med bollen. Ska vi se om det här blir ett farligt läge, man spelar fram den. Hittar nästan igenom, men Stockholm Södra bryter. Skoftebyn tar tillbaka bollen. Nytt klipp. Utmanar nära straffområdet. In med ett inlägg. Ingen på bortre stolpe så att det går ut till inkast.
utmanar på högerkanten, spelar snett inåt bakåt men den bryts av en Stockholms södra spelare. Inkast istället. Nytt inkast. Långt inkast in i straffområdet. Och där har vi en Skoftebyn-spelare som gör 1-0. 1-0 till Skoftebyn. En aning oflytt av Stockholms södra som har en spelare som nickar bollen, men den går alltså in i straffområdet istället, där Skoftebyn har en spelare som slår in den i målet. Det är Stockholms södra med bollen. De är på Skoftebyns planhalva. Ska vi se om de kan hota någonting? Ska de skapa någonting? Bra brytning där av Skoftebyn. Istället kan det bli ett kontringsläge. Man hittar in den centralt. Nu är det inte många Stockholms södra spelare på egen planhalva. Man spelar fram den strax utöver straffområdet. Mycket farligt. Slår in ett inlägg. Och där på en någon form av rensning så råkar man slå in den eget mål. Det är alltså 2-0 till Skoftebyn efter en bra inledning av första halvlek. Närkamp. Stockholms södra lyckas få med sig bollen. Anfaller. Fin brytning där av Skoftebyn som istället kan kontra. Slår en längre boll. Lite för lång. Inga problem. Går till Stockholms södras målvakt. Man spelar ut den på en försvarare. En passning går fel, istället blir det ett fint läge för Skoftebyn som skjuter in den stenhårt i målet. Det står 3-0 till Skoftebyn. Bra Gabbe! Jag får bara Gabbe längre än stenhårt. Hur känns det? Det känns bra. Vad tycker du om inledningen? Jag tycker det är en bra match, alltså vi har hittat spelet. Går det enligt plan? Alltså, det liksom i spelet? Ja, vi hittar ju, vi ska hitta mönstret i alla fall spelet. Så tycker jag vi hittar ett bra. Och sen, alltså, vi rullar ändå hyfsat bra boll i anfallet. Ja. Sen tycker jag vi kan spela lite bättre boll i defensiva. Ja. Du då? Alltså jag tycker vi gör riktigt bra jobb. Vi pratar riktigt mycket. Mm. Vi hjälper till med påfyllningen och sånt. Men jag tycker att vi borde alltså våga gå på med, ändå de är så stora. Alltså vi avvaktar lite tills de har kommit fram och sen trycker vi och då kanske vi försiktiga kanske. Ja, och då är vi alltid två. Men det är riktigt bra. Bra inledning här av Skoftebyn som har inlett med mycket energi och ett högt tempo. Man har även utnyttjat och tagit tillvara på sina chanser. Sen får man också såklart ha förståelse för att Stockholms södra å andra sidan har haft en del oflyt, vilket såklart är tungt så här inledningsvis i matchen. Att jobba i en 3-0 uppförsbacke är jobbigt. Vi ska se om de kan lyckas komma tillbaka i matchen. Det är ett skickligt lag som är duktiga på att rulla boll. Vi ska se om de lyckas få till det. Det är Stockholms södra med bollen. Som sagt, gillar att rulla boll. Hur känns det? Det är klart, bra, ni säger bra. Bra bara för att vi leder med 3-0. Det är klart att vi gör massor med bra saker. Men tittar vi rent till prestationen så håller vi över tre matcher ungefär samma nivå. Det vill inte riktigt lyfta. Vi är inte tillräckligt snabba ut i våran press, hjälper till med understödet, flyttar hela laget. Så det kan vi bli ännu bättre. Och då är det det här. Pratet, ja. Positiva pratet. Nu flyttar vi med. Vi spelar en hel del, vi äger bollen som vi ska göra. Vi letar oss igen. Ja, vi behöver lite längre pass. Ja. Och sen en annan grej innan ni ska ta den här punkten i mitten då. När vi rullar ut till mittbackarna här, vi hade det problemet på internmatchen också. Så att när mittbackarna får det så har vi i princip då 7 eller 8 man som är felvända. Alla står och väntar felvända på vart passet ska gå. Och det håller inte, va? För det blir jättelätt för dem att kliva in framför oss när vi står stilla felvända. De läser ju det och kliver fram på oss. Så vi måste börja variera det här. Rullar vi nu ut bollen på en av mittbackarna, då måste vi börja variera och komma i små bågar efter kanterna. Röra på oss och inte bli stillastående. Känner ni igen det från internmatchen? Ja. Det kan vi jobba med stenhårt i andra. Sen hade ni en punkt som jag också reflekterat över. Och Frans, du kan börja. Ja, det känns så att
Nu är vi anfaller, och det här är deras lag. Deras ytterbackar, de går ut, eller mittbackar menar jag. Alltså de är jättelångt ut, vi har jättemycket yta. Mm. Ja, det är både jag som anfallare, det är offensiv mitt, alltså det är jättemycket yta. Och vi, även över där också. Ja, vi har offensiv innermitt, vi har toppen, vi har våra två yttermittfältare som kan dyka i yta 1. För vi sticker jättemycket mot yta 1, vi är i mitten. Ja, precis. Så att försök att söka lite mer mitten helt enkelt. Ja, vi går. Och alltså, till exempel om man inte kommer kär i full fart in och så. Då finns alltid så här en högerback eller vänsterback eller vad som helst. Mitt eller vad som helst. Alltså snett bakåt. Ja. Snett bakåt. Ja. Finns jättemånga lägen man kan spela där. Men utnyttja den centrala killen. Här finns massa. Ni säger det själva. Återigen har ni konceptet, eller hur? Ni har redan uppdagat det. Här finns det möjligheter att ta sig fram på banan. Eller hur? Ja, för det är även liksom här när vi... När de har sin... De har sitt här. Yes. Så är det typ något här. Om vi ser vi och så är deras backar så. Mm. Då ligger de fortfarande så här. Och sen kommer de in så här efter ett tag. Och när de kommer in, får vi se att om Edwin får, om offensiv mittfältare har det här, då går båda de på, så om vi kan få ett släpp hit. Så börjar rulla bollen i den här zonen på den här, så har ni lösningen. Det kommer vara helt uppe till det. Det finns massa att jobba på där, och då får ni trygghet i bollen också. Bra, alla med. Okej, en halvlek är spelad och ni leder med 3-0. Hur känns det? Vad är känslan? Alltså jag tycker vi gör det bra. Vi jobbar med det vi ska. Vi pratar. Vi försöker bara spela bra fotboll liksom. Mm. Är det någonting som inte sätter liksom, då ledarna pratar med oss och så försöker vi fixa det under matchen. Det jag tänkte på under vad heter det, halvleken, det var att ni reflekterade väldigt mycket som lag. Det vill säga, det var inte bara tränaren som stod och sa vad ni skulle göra, utan ni liksom diskuterade, det fanns utrymme för att snacka även som spelare. Du hade en grej som du ville ta upp. Jobbar ni ofta så på det sättet? Ja, men det brukar vara så, alltså först får vi komma och reflektera, vad tycker vi ska göra bättre. Ja. Och sen så går tränarna in liksom finslipa lite på det och säger andra saker också. Det tycker jag är väldigt bra, för att då får ni hela tiden tänka själv också liksom, och reflektera. Ja, men så är det verkligen. Alltså, man lär sig väldigt mycket när man pratar. Väldigt bra. Vi är igång med andra halvlek. Skoftebyn leder med 3-0 och Stockholm Södra behöver helt enkelt leta en reducering och sen så småningom en kvittering. Vi får se om de lyckas med det. Skoftebyn kan ju såklart lägga sig ganska lågt nu och bara försvara i de här 25 minuterna som är kvar. Vi får se vad de tänker göra. Det är i alla fall Skoftebyn med bollen som kommer gå för ett anfall här. Man spelar fram den, får inte riktigt tag i passningen. Istället kan Stockholm Södra ta tag i bollen. Försöker slå en längre boll, men den går på en Skoftebyn spelare som istället kan se till att Skoftebyn får ett kontringsläge här på Stockholm Södras planhalva. Just nu så är det inte något lag som får tag i bollen riktigt ordentligt, utan den byter ägare ganska så enkelt. Nu är det Stockholm Södra som går för ett anfall. Så en längre boll, det blir en sprintduell där Stockholm Södra lyckas få med sig bollen. Spelar in den framför mål. Guldläge på att testa skott, men skottet är ganska löst och enkelt att rädda för målvakten. Skoftebyn anfaller på kanten. Blir ingenting farligt av det, utan istället blir det ett Stockholm Södra som får tag i bollen ett tag. Slår en längre boll på vänsterkanten där en ganska kvick Stockholm Södra spelare utmanar. Tar sig in. Fint läge där. Ännu ett läge. Närkamp i straffområdet, men Skoftebyn lyckas lösa det. Så matchen är slut, vad händer nu? Vad gör ni nu direkt efter match? Oftast brukar vi köra nedjogg, alltså att vi joggar lite så här. Ja.
Sen så brukar vi samlas och prata om matchen och rik och så. Har ni ett fast omklädningsrum i cupen nu eller var det bara tillfälle som hade? Nej, alltså vi, jag tror att alla lag delar på omklädningsrummet, jag vet inte riktigt. Okej. Vad är din känsla förresten? Du kom in där som högerback. Hur kändes det i matchen? Ni vann väl med 3-0? Ja, alltså det var typ min andra match som högerback. Ja. Och alltså, jag tycker det spelade ändå bra. Förutom sista, det blev mycket så här att vi ville vinna så vi rensade mycket boll. Vad brukar du vara annars? Under inte högerback? Ja, jag brukar spela högerytter. Okej, okay. Yes. Men då är ni klara med gruppspelet. Hur känns det? Det känns bra. Ni slutar som tvåa, va? Ja. Vet ni några lag som ni kommer kunna möta imorgon i slutspelsgrupp 2? Troligtvis Hammarby. Hammarby 2 tror jag. Ja, just det. Vi har ingen lag, jag har ingen lag. Ja, nej, men det har ju gått bra då för er i cupen. Får vi se. Du spelar ju i Skoftby P07 och ni håller en väldigt hög nivå, märker man, även när ni åker ut och möter lag i till exempel Fotbollsfirma Invitational eller som nu i MyFCS Cup, Sporty Cup. Men hur håller ni liksom, hur gör ni lokalt för att kunna hela tiden utmana er själva? För jag kan anta att det är svårt att hitta motstånd, jämnårigt motstånd just i Trollhättan kanske som håller er nivå. Hur gör ni då för att liksom hela tiden utmanas? Dels så möter vi med en serie 06. Okej, okay, okej, okay, ja. Och så kör vi även rätt mycket internmatcher, för vi är så pass många så vi kan köra internmatch 11 manna och liksom. Och då är det väldigt hög nivå också. Och sen har vi ju våra träningar, de gör ju väldigt mycket också. Hur många träningar i veckan har ni och hur många matcher har ni? Jag tror vi har typ 5 träningar, 5-4-5. Och sen har vi matcher på helgen då. Matcher. Det beror på att de kanske brukar dela upp så att några spelar ena matchen och några spelar andra. Hur gör ni till exempel i sån här match? Ni hade väldigt många spelare ändå med i den här cupen. Ja. En ganska stor bänk. Hur gör ni för att rotera spelare? Får alla spela lika mycket eller har ni hela tiden fasta rotationer eller är lite beroende på situation? Alltså jag tycker alltså alla brukar ju få spela lika mycket. Sen, vi brukar inte vara så här många med faktiskt. Det är så här på 24 om man tänker så. Ja. Så var vi mycket mindre på bänken. Ja. Men så, alltså jag tycker alla spelar lika mycket. Så. Om du inte redan har gjort det, glöm inte att prenumerera. Det hjälper mig väldigt mycket. Tack!